Jag är på besök i Skillnadens trädgård och träffar Sara Bäckmo här bland rotselleriplanter och rödbetor just här. Och att vi sitter här, det beror ju på det här tipset som jag hörde för ett par veckor sedan, att man ska fimpa lite av skälkarna på dem. Precis, har du provat det? Nej, jag skulle gjort det när jag åkte hit, men jag hann inte. Vi hade så bråttom hit, så jag skulle gärna komma hem. Ja, men så, jag brukar göra så, att jag tar bort en del av blasten helt enkelt, en del av skälkarna till rotsellerin. Och det som händer då, det är att plantan sätter all sin energi till att liksom utveckla knölen istället för att peta upp all den här underbara blasten och skälkarna. Så att vid den här tiden på året ungefär så brukar jag ta bort en del av skälkarna och det upprepar jag sedan när roten har växt till sig ordentligt. Så att nu de här skälkarna som finns kvar på de här plantorna, de kanske är 4-5 stycken till antalet och det tycker jag är ganska lagom. Så det blir som en liten frisyr uppe på roten kan man säga. Och det här kom du på alldeles själv i år liksom, eller? Jag skulle gärna vilja säga ja, men så bra är det inte såklart. Nej, okay. Utan det är någonting som jag har läst och som det brukar skrivas också om just när det gäller rotselleri, att den utvecklas riktigt, riktigt bra om den inte behöver försörja all blast med vätska till exempel och så. Kan man göra någonting på alla blast som du tar bort? Om man kan. Nu ska du få smaka här. Så här ser den ut, blasten. Kan du gnaga lite på den? Ja, gärna. Den här, alltså rotselleriblast, det smakar rotselleri. Och den är väldigt, väldigt god att använda. Det är jättegott att göra till exempel tomatsåser och använda den här blasten. Så det, eller hur? Ja, alltså jag brukar använda riven rotselleri. Ja. Så kan jag använda den här istället. Precis. Det blir helt suveränt. Och också ersätta saker som där man använder skälkselleri till exempel. Det här är ju liksom en sellerischälk. Men bara är det typ samma växt liksom, eller kan man säga? Det vet jag inte så mycket om. Man blir nyfiken eftersom det smakar nästan precis som skälkselleri. Men du, då ska du få göra ett test här och smaka på blasten. Oj, som är gräs. Ja, det var ju gott, men inte lika gott. Nej, faktiskt. Det är inte alls lika gott. Du får spotta ut den. Göra den till en del av täckodlingen istället. Jag var stark. Så att, en annan sak, det jag använder nästan mest av allt den här skälken till, det är att göra grönsakssalt. Så om man inte direkt vill använda de här blasten då till salt eller så går det jättebra att stoppa dem i frysen. Men då tar jag bort själva bladen och så stoppar jag skälken i frysen. Och sen då skär i mindre bitar, mixar och blandar med salt och torkar. Måste vara underbart också, en gryta och sånt där, låta den där koka med. Det är jättegott. Så att, det är som med många andra saker som vi rensar bort eller gallrar bort eller plockar bort. Att en stor del av det går att använda. Och skälkselleri, eller skälken på sellerin, är verkligen en sån sak. Så gallra den och få större knölar och så använd skälken. Det första jag gör när jag kommer hem, jag tar fram kniven. Ja, gör det. Varsågod. Tack.